Hej, jag heter Bea Senfeld och jag jobbar som modedesigner. Mitt favoritmaterial är papper, så jag gör alltså kläder i papper. Och det är precis det jag har gjort nu. Jag har gjort ett pappersplagg för att tolka då Kappahls höstkollektion. Inspirationen var hösten, vilket är min favoritårstid. Och jag älskar monsunregn, jag älskar när det blir mörkt och murrigt och regnigt och liksom en silverhimmel och blixtarna slår ner. Och ja, det är det som har varit min inspiration.